Ut, spring! Inte ut, kö. Spring! Åh, YouTube här. Nej! Ja. Det kommer guldet regnande. Eller din tur. Ruta tysta. Ja, precis. Skrivit, det var en tjej som gjorde den här. Hon hade skrivit vi fick ju nummer också, så ettan fick börja läsa. Och så blev det en nice. Och jag bara oh my god. Så... det var sjukt. Alla bara va? Och så satt de i grupp, eller de satt i klassrummet, så fick man gå ut en här. Och sen så diskuterade man, och allting som man sa gjorde hon till en text. Så skrev hon ner, och allting de läste upp nu. Svårt att dävla. Sista dagen där alltså. Va? Ja. Visst. Svårt att dävla. Jag ska bara konstant. Ja. Är det fler som kommer nu nästa? Eller är det, alltså jag tänker så många som trycks på och känns så aggressiva här bakom. Ja. Man inte kommer fram än. Så jag tänker, är det någon nyss? Jag ska ju gå. Men bara oförskämda, kallas det för. Jag har inte läst någonting. Nej, inte än. Tyvärr så har du skrivit i den. Fan vad tur med vädret. För att man har skrivit i tur. Det var tätta. Man har skrivit i tyget. Ja, precis. Vad står det här då? Är det här en... ja, det måste C vara eller är det B? Det var en jättesnudde. Alltså jag ska ju till teateringgången och hälsa mina saker. Jag måste säga hej till Jan. Nej, men då går vi dit. Nu är vi aggressiva ditåt. Ja, nu är vi aggressiva ditåt. Vagnar och sådär. Ja, det är väl det. Du kan, om du går först,
Erik kom fram. Och jag missade hattlyftet. Och jag missade... Ja, då. Så roligt. Alltså, det var sådär så att jag hoppade till. Ja, okej. Åh, det är ju konstant. Och så inte vi. Jag ska precis ha vilka coola kläder då. Min vill ha den coolaste outfiten. Yes. Mälka skjorta. Visst är det mälka även? Ja, det är det. Och min är min. Och den här. Var står någonstans ifrån? Ja, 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 okej. Okay. Ja. Tänkte det går ju inte hitta sånt längre. Nej. Hon var nära en liten kort och sen så hade han jättestora ögon och hade tung kam och liksom. Ja, just det. Där är teatern. Ja, bra. Där är gorillan. Jag är en gibbon. Vad är det för så? Har broken mamma här. Där är teaterapan. Du var väl gorilla med Neo, eller vem fan var? Jag var gorilla någon gång. Och så sjöng du gorillasången. Nu ska jag hämta mina saker så vi får ta dem. Jag kan ta den här grejen. Jag ska ha dem på. Oh my god, jag kan gå så klart. Hur mycket klart är nu? Det är kvart över, eller halv? 12. 12. Ja. Upp 13.30. Ja, ungefär. Ja, ungefär. När är hakt färdigt? Ja, jag vet inte hur länge jag orkar upp. Nej. Ja, det. Men alla hoppar av samtidigt. Eller, ja, man hoppar inte av. Under gången. Ifall en välter så kommer jag ju dö. Ja. Ja. Här är Karl förresten. Ja, oh, men alltså. Ska vi ha ett klockren. Är det släd? Ja. Ah. Jo. Film eller mappe? Ja, film. Sån där som håller liksom lite så här ordning på. Just det. Jag måste gå. Ja, vi följer med. Gick och hämtade sina saker kanske. Vi gjorde bara kikor. En kumobrottare. Ta den, det vet inte jag heller. Nej. Fast, ja. Men hon sa ju att vi skulle gå dit på något sätt. Ja, men jag måste gå. Ja, går du Chris? Det är planen. Det har inte bättre. Ja. När vi bor bättre. Fint. Vad ska kosta en sån då? Det kan kosta nu lite dyrt. Det kommer kosta 10, 15. Det beror på om man har en bil eller inte. Jaha. Ja, ja, okej. Ja, ja, ja. Är honorna billigare? Men de kan man ju få valpar med. Ja, men honornas stamtal är väl viktigare. Okej. Alltså så här, eventuellt att det finns fler av dem. Ja, ja. Det är i alla fall billigare. Ja, det kostar mindre. Men det behöver faktiskt inte vara jättedyra. Nackdelen med honhund är att de löper. Ja. Men, ja, om man nu vill se nackdel. Men Erik, lätt lite. Jag är arg på allt, inte rädd för något. Kom ni ihåg vad Chris skulle gå upp på? Ja, hon var här någonstans. Det är Ragnar.
kalla det här, kalla det Ragnarök, för nu lämnar gudarna mig. Eller det. Thank you.